Offentligt omdöme för Sliding Home. Härstamning. Donato Hanover är far. Han utsågs både till årets tvååring och årets treåring i USA. Han segrade både Peter Horton Memorial grupp 1 och British Crown grupp 1 som tvååring. Som treåring segrade han i grupp 1-loppen Hamiltonian Stakes, World Trotting Derby, Kentucky Futurity och Canadian Trotting Classic. Donato Hanovers vinstrikaste amerikanska avkommor är Shake It Carry, 3,7 miljoner dollar, vinnare av British Crown och Mariana Bell. Check Me Out, 1,9 miljoner dollar, vinnare av British Crown och Mariana Bell. Broadway Donna, 1,4 miljoner dollar, vinnare av British Crown och Jim Doherty Memorial. Hans vinstrikaste svenskfödda avkommor är D1, 8,8 miljoner kronor, vinnare av Svensk Trav Oaks och Storchampionatet. Queasy, 2 miljoner kronor. Dr. Doxy Sense, 1,6 miljoner kronor. Han har erhållit värdeomdöme A för mycket god förärvning och han har lämnat 9 svenskfödda miljonärer. I Sverige har ibland så sett importerna sprintermästaren Anke Lasse, 9,1 miljoner och Hugo Åbergs vinnaren Double Exposure, 8,1 miljoner kronor och Olympiatravs vinnaren Solvato, 6,1 miljoner kronor. Mor, Barslide, segrade på 1.10,1 och tjänade 647 000 dollar. Hon segrade bland annat i Hamiltonian Oaks och utsågs till årets treåriga sto i USA. Hon har lämnat 4 avkommor, födda 2012 till 2017, varav samtliga startat och 3 segrat. Det vinstrikaste är Hamiltonian Oaks trean Bright Baby Blues, 492 000 dollar och Sliding Home. Mormor Marla Barr tjänade 240 000 dollar och hon var tvåa i bland annat Matron Stakes. Hon har 10 avkommor födda 2005 till 2017, varav 9 har startat och 8 segrat. Det vinstrikaste är Barslide, Jigfi 150 000 dollar och Tetch Titan 137 000 dollar. Nämnens omdöme om hingstens härstamning. Fader med mycket god förärvning. Möderne med mycket goda egna prestationer samt mycket god förärvning. Prestationer. Sliding Home debuterade som tvååring i Nordamerika med att segra i 3 av 12 starter samt vara tvåa i Pennsylvania Shire Stakes Championship och trea i British Crown som var ett grupp 1-lopp. Han segrade en av 10 starter som treåring. Sliding Home var den 8:e vinstrikaste valacken i den amerikanska kullen som tvååring. Han exporterades till Sverige som treåring. Sliding Home har hittills tjänat 2 561 313 kronor och satt rekordet 1.10,3 auto över kort distans vid en andra plats som fyraåring. Han har hittills tjänat 40 656 kronor per start. Nämnens omdöme om hingstens prestationer. Prestationer av medelgod klass som tvååring i Nordamerika. Svaga prestationer med låg segerprocent som treåring och äldre. Veterinärbeskrivning. Hingst visade full tävlingskondition med veterinära anmärkningar i form av uppdragen vänster till stickel som bara delvis kan palperas. Höger öga är hopskrumpnat med R-bildningar. Röntgen. Baknän, hasleder och kotleder båda bak avseende osteokondros och lösa benbitar är utan anmärkning. Temperament. Hingsten visade mycket god hanterbarhet vid besiktningstillfället. Exteriörbeskrivning. Medelstor, välproportionerlig hingst. Välansatt välvd hals. Kort manke. Liggande bogar. Långt, något plant, välmusklat kors. Fransysk med långa, något veka kotor fram. Hovar med branta hovväggar fram. Täta rörelser fram i skritt. Breddar bak i både skritt och trav. Mått. Manke 157, kors 157, längd 157, skenans omkrets 19,5 cm. Slutomdöme och beslut. Hingstens skattade avsvärde är medelmåttigt och han har fått 62 poäng.